Hej! Här kommer tips för nybörjarhunden i Nosework. Hur du ska göra när du ska börja lägga ut fler än en gömma i taget. Ett bra sätt för att få hunden att vara med på noterna är att göra en så kallad hemlige Arne först. Jag går alltså och pillrar hemlighetsfullt på saker i det område som hunden ska söka igenom så att den får en förväntan om att jag gömmer något. Det finns två gömmor, en i vardera kant på sofforna. När hunden hittar första gömman så belönas den. Sen plockar jag med mig doftgömman och stoppar den i fickan. Det är ett bra nybörjarsteg att ta när hunden ska börja söka fler doftgömmor. Sen hittar han andra doftgömman och belönas för det. Jag tänker att jag skulle berätta lite hur jag tänker och agerar när jag börjar introducera fler än en doftgömma för den nybörjarhunden i Nosework. Då är en gömma här och en gömma är här borta. Och då har jag med mig min låtsashund som får visa hur jag gör och hur jag tänker. Jag startar hunden här, den nosar på. Och så hittar den ju här. Bra, belönar jag. Och nu är det här en riktig nybörjarhund som för första gången ska hitta två gömmor. Så då tar jag med den här doftgömman så han inte kan liksom snubbla tillbaka och hitta den sen igen. Utan då har jag här och så sen ställer jag mig lite med ryggen mot det gamla stället och så startar vi igen. Nosa. Och så kör jag vidare. Och skulle den nu känna att jag vill kolla det där så är ju liksom chansen förbi. Den har försvunnit. Så då fortsätter vi. Och så hittar den här. Bra! Och så kan vi avsluta det här. Men, nu har den här nybörjarhunden växt upp lite och tränat ytterligare lite grann och blivit ganska proffsig. Så nu är det dags att ta nästa steg. Hunden får söka på här. Den hittar. Bra, säger jag. Ställer mig tydligt mot det där och visar att nu är vi klar med den där. Nosa och så söker den vidare. Skulle den nu känna att jag vill gå tillbaka och kolla så försöker jag steget förhindra det. Jag säger kom, kolla här istället. Om jag inte hinner se det och inte hinner stoppa detta så att hunden hinner tillbaka. Ja, då får jag vackert köpa mitt misstag och säga bra. För att hitta en doftgömma är alltid bra. Och belöna. Är det nybörjarhund? Belöna. Och så söker vi vidare och hittar här. Vad jag inte gör, det är om hunden får tillbaka. Så säger jag, men nej, kom nu, den har du redan hittat. Det gör jag inte, för det tycker jag är ajabaja. För om nu hunden hittar tillbaka och börjar vara lite proffsigare så kan jag säga, bra, nu söker vi vidare. Det signalerar. Det är bra att du hittar doftgömman, men nu är du så pass proffsig att korvknappen har slutat fungera. Så för den nya hunden, då fungerar det här en stund till att hitta en gammal. Men för den lite mer proffsigare så säger man bra eller något annat liknande. Som signalerar att det är bra, men nu är det liksom, nu är det slut med godis där, utan nu måste vi hitta en annan. Så då söker vi vidare och hittar den här och party på den! Woho! Så gör jag. Nu får min Scott komma och testa att söka de båda gömmorna. Jag låter nu den första gömman vara kvar efter att han har hittat den. Och visar sen med en handrörelse att han får fortsätta att jobba. Om du gillar mina fredagsfilmer får du gärna överväga att trycka på prenumerationsknappen. Då blir jag så glad.